Hej! Den 12 september 2018 beslutade Europaparlamentet att gå in i förhandlingar med EUs ministerråd och EU-kommissionen om det nya upphovsrättsdirektivet. Det är ju det som innehåller bland annat förslag om den så kallade länkskatten och uppladdningsfilter. Jag tänkte att vi ska göra en liten genomgång av vad det hela handlar om så att vi är beredda när förslaget kommer ut till slutlig votering igen. Det finns mycket som är problematiskt med EUs nya upphovsrättsdirektiv men framförallt så handlar det om artikel 11 och 13. Och nu ska vi bara börja med att gå igenom var i processen det här befinner sig. Förslaget kommer ursprungligen från EU-kommissionen som ju är de enda som har rätt att lägga fram lagstiftningsförslag i EU. Det har fått klartecken i ministerrådet, det vill säga av medlemsstaterna och av Europaparlamentet. Så nu pågår förhandlingar mellan EU-kommissionen, ministerrådet och parlamentet och de här förhandlingarna sker bakom stängda dörrar. När det här är klart så kommer det komma ut ett, ett ändrat och lite reviderat förslag och det borde komma upp under första halvåret 2019 till ny votering i Europaparlamentet. Och När detta kommer upp igen så kommer debatten att ta ny fart. så Jag tänkte vi ska titta på några av de mer problematiska delarna. Vi börjar med artikel 11. Vad är det? Jo, det är den så kallade länkskatten. Det här handlar alltså om att sociala plattformar och andra nätaktörer som länkar till nyheter, artiklar och material från andra media dels kommer att behöva ett tillstånd för att göra det och dels måste betala en avgift. Och Det här är problematiskt på flera sätt. För det första... Om man inskränker möjligheten att snabbt och enkelt länka till nyheter, nyhetstexter, opinionstexter med mera så kommer det demokratiska samtalet på nätet att inskränkas. Sen har vi också problemet att... Om det här blir verklighet så kanske de stora aktörerna, Facebook, Google och sådana här, har råd och möjlighet att ordna det här med licens och betala för att, att, att man ska få länka. Men små aktörer, små oberoende aktörer, nya företag, startups, de, de kommer i praktiken att, att stängas ute. Därför att det är ju faktiskt en rätt stor byråkrati att, att dels ta fram de här licenserna och, och sen ska det ju dessutom betalas. Så hur mycket det kommer att kosta vet vi fortfarande inte. Sen så är ju också problemet att hela idén är bakvänd därför att... Att, att hindra folk från att länka till till sajter, det drabbar ju de sajterna. Tidningarna och mediehusen borde ju rimligtvis vilja ha besökare som besöker deras sidor där det finns annonser och de här mediehusen tjänar pengar. Men, men nu ska man alltså strypa den här, den här länkningen. Och det kommer att innebära minskad trafik till, till de här mediehusen. Så förslaget är helt enkelt ogenomtänkt. Och när man har prövat det till exempel i Spanien så, så visar det ju sig att, att det var precis på det här sättet att eh, trafiken till de här mediehusens sajter minskade. Så att eh, det är väldigt ogenomtänkt eh, förslag. Och ett, ett, ett förslag som har provat i till exempel Spanien och Tyskland utan framgång. Eller sagt med, där det har gått helt fel. Att, att upprepa detta bara i större skala. Det verkar rätt sinnessvagt om ni frågar mig. Sen kommer vi till artikel 13, det är alltså det så kallade uppladdningsfiltret. Och Vad innebär det? Jo, att nätplattformar som har användargenererat material typ Facebook, Youtube, blogger, Wordpress, om man ligger på Wordpress egen server, Instagram och så vidare Alla de här måste filtrera allt material som laddas upp för att hindra att upphovsrättsskyddat material Läggs upp Och Det gäller alltså både eh, musik, ljud, video, bilder och text. Allt som laddas upp måste, måste gås igenom och gås jämföras med annat för att man ska se att det inte är något som bryter mot upphovsrätten. Och Det här innebär ju då vissa problem. naturligtvis. <hör> för det första... Ett uppladdningsfilter är förhandscensur. Och sånt hör inte hemma i ett demokratiskt samhälle. Man, kan inte, man får inte censurera människor i förväg innan man har hört vad de har att säga och sett vad de har att framföra. Bryter man någon mot lagen så ska det, så ska det lagföras i efterhand. Men förhandscensur ska vi inte ha. Ett annat problem är att det är väldigt dyrt och komplicerat att ta fram ett uppladdningsfilter. Det här kommer att stänga ut små nya aktörer och startups på marknaden. Det kan nämnas att bara Youtubes filter för att filtrera bort copyrightskyddad musik kostade 50 miljoner dollar att, att utveckla. Och nu ska det alltså finnas sådana här system inte bara för musik utan för all ljud, bild, video och text. Och alla bilder. Så det kommer att bli oerhört kostsamt. Det är inte ens säkert att, att någon ens vet hur det ska gå till än så länge. Men, men en sak är säker, små nya aktörer kommer att få stora problem med att slå sig in på marknaden. Så att egentligen så, så gynnar det här på sätt och vis Facebook, Google och, och de andra jättarna. Eftersom de slipper konkurrens från nya aktörer på marknaden. Sen så är ju problemet också att de här överaktiva automatiska filtren kommer att censurera bort för mycket. Men man kommer ju om, om nu de här plattformarna blir ansvariga för att inte laddas upp något skyddat material så kommer man ju att sätta ribban för högt snarare än för lågt. Man vill ju inte riskera att bli anklagad för att, för att ha släppt igenom material som man kommer att censurera mer än nödvändigt. och Detta ska alltså ske via automatiska filter som via sina algoritmer ska försöka komma fram till vad som är upphovsrättsskyddat eller inte. Och hur det ska gå till är fortfarande ett mysterium. Sen så har vi ett problem med att om man inskränker yttrandefriheten vilket ju är vad man faktiskt gör när man hindrar människor från att eh, från att skriva nånting, i det här fallet kanske bygga en mem eller utveckla ett resonemang. från en debattartikel och sånt här. en och Om man inskränker yttrandefriheten... Ja, I en demokratisk rättsstat så ska ju det här styras av lagen. Och bryter man mot lagen så ska fallet avgöras av rättsväsendet. Men här lägger man istället över ansvaret på de stora nätplattformarna som då är privata företag och, och deras användarvillkor vilket i princip kommer att göra den enskilde individen rättslös. Och det här vill jag verkligen understryka. Och repetera för det här är viktigt. Inskränkningar i yttrandefriheten de ska avgöras av lagen och, och fallen ska avgöras av, av rättsväsendet. Det är väldigt viktigt. Sen så är det också så att, att filtrering kommer att leda till övervakning, därför att allting som du laddar upp Precis allting. Eh, familjefoton, semesterfoton, eh, saker du skriver, allting du laddar upp alla bilder, all video, all, alla ljudfiler kommer att granskas och analyseras av de här filtren. Så man kan alltså tala om att, att det blir en övervakning av allting vi lägger upp på nätet. Och om man ser på vad Europa -domstolen, eller EU-domstolen har sagt om sånt här till exempel när det gäller datalagringen så har man kommit fram till att man får inte övervaka allt och alla utan att det finns en brottsmisstanke. Och det borde rimligen gälla i det här fallet också även om då övervakningen i praktiken kommer att utföras av privata företag. Sen så är det också så att det kommer att bli omöjligt att använda tidigare publicerat material för så kallat fair use. Alltså att, att det finns en, ett rimligt skäl att, att använda någonting som egentligen är upphovsrättsskyddat. Det kan vara kritik, satir, konst, sampling och samhällsdebatt. Det kan handla om memer, just nu pågår en diskussion om huruvida förslaget förbjuder memer eller inte. Men, men det finns inget undantag i direktivet för fair use. Så att vi får nog räkna med att det inte kommer att, att gå att bygga kritik och satir och med mera på material som tidigare publicerats i media längre. Sen så har vi frågan om, om kodning, där det ju finns stora banker med kodsnuttar som, som ligger ute till allmän användning och allmän nytta på nätet. Som, som ju egentligen är upphovsmannens egendom även om man har lagt ut dem på, på de, här, de här hubbarna. Uh, och det är frågan om det här materialet kommer att kunna användas och om man kommer att kunna ha kvar de här hubbarna med uh, kodsnuttar. Uh, eftersom formellt sett så är de ju faktiskt upphovsrättsskyddade. Uh, och sen kan man även konstatera att artikel 13 uh, även strider mot EUs e-handelsdirektiv. Och Det säger att operatörer och plattformar inte kan hållas ansvariga för vad deras användare har för sig i deras nät. Och Det där är en viktig princip som hela tiden har varit under angrepp från upphovsrättslobbyn. Och ja, nu är det alltså dags en gång till. Och jag tycker att Det här är en princip som är viktig att förmedla. därför att Är man internetoperatör eller har man en plattform så kan man helt enkelt inte vara ansvarig för vad användarna gör. Så att Om man ska sammanfatta det här... så... Ja, EUs nya direktiv om upphovsrätt det kommer att lägga makten över yttrandefriheten hos automatiserade, algoritmstyrda och överaktiva filter och De här filtren kommer att censurera allt som överhuvudtaget kan misstänkas inkräkta på någon annans upphovsrätt. Och vi vet ju att det enda sånt filter som finns idag, nämligen Youtubes musikfilter det gör ständigt fel och censurerar bort fullt lagliga uppladdningar. Så, Hur stoppar vi då detta? Eh, jo, för det första måste vi hålla frågan levande och opinionsbilda. För nu pågår som sagt förhandlingar bakom stängda dörrar. Och därför är det viktigt att debatten hålls levande så att de här människorna som sitter och förhandlar om de här sakerna vet att det finns ett yttre tryck i frågan. Sen så måste vi påverka medlemsstaterna till att säga nej till artikel 11 och 13. Och där finns väl en del ljuspunkter nu. Det verkar som att Italien håller på att svänga till att säga nej. Sverige har ju då redan sagt ja åtminstone till uppladdningsfiltret i ministerrådet. Och Vi kanske ska påverka nästa regering som kommer till att säga nej till både länkskatten och uppladdningsfiltret. Så att då kan vi få ett nytt besked i, i ministerrådet. Och sen när allting har förhandlats klart om det blir några ändringar i materialet, vilket det säkert kommer att bli så kommer en sista chans att stoppa hela direktivet. Och Då är det alltså hela direktivet förmodligen som måste stoppas. För då kommer Det inte att gå och, bryta ut delar ur det. och det. måste ske första halvåret 2019. Ja, Vad som kommer att hända nu, det får vi se. Du följer utvecklingen på 50juli.se. Och Det finns även en dokumentbank som du kan... Kika på som jag lägger länken till här. Det är alltså en brittisk samling som uh, har alla de dokument som, som behövs för att man ska vara insatt i frågan. Och som sagt, följ utvecklingen på 50 juli.se.